ni stöttar vår medverkan här i Almedalen, så ta gärna en prenumeration sen på vägen ut. Nu ska vi prata om miljöfrågans sociala dimensioner. Och det är ju ett jättestort ämne för 50 minuter, men en del ska vi väl kunna hinna med. Och varmt välkomna panelen. Vi har här Hanna Nelson, policyrådgivare för Oxfam och styrelseledamot i FIA. Och Carl Schlyter, tidigare riksdagsledamot för Miljöpartiet, numera talesperson för partiet Vändpunkt. Och Eva Larsson, ordförande i Gröna kvinnor och aktiv i Miljöpartiet, ordförande i stadsdelsnämnden i Skarpnäck, Stockholm. Och Emilia Bjurgren som är oppositionsborgarråd i Stockholm för Socialdemokraterna och vice ordförande i Miljö- och hälsoskyddsnämnden. Ja, så jag heter Benita Eklund. Jag är journalist på Syre. Och ja, är det många som känner till? Har ni läst Syre? Mm. Då vet ni att det inte är en miljötidning bara, eller klimattidning. Utan hållbarhet har ju en stor bredd i vårt perspektiv. Och där kommer alla olika samhällsfrågor in. Och miljöfrågans sociala dimensioner, det handlar här om rättvisa, jämställdhet och miljö och kopplingarna däremellan. Det kommer också finnas lite tid för frågor och eftersnack om några vill stanna kvar och prata. Ja, i programpresentationen så tar vi avstamp i Gula västarna och den rörelsen som har hållit på sedan i höstas i Frankrike. Och när Macron höjde bensinskatten så drog det här upproret igång som har överraskat många i sin kraft. Och det kommer att handla om mer än bara bensinskatten med tiden och fick ett stort stöd i Frankrike. Och även bland de som är för miljöåtgärder men kritiserar hur de genomförs. Och även om de här demonstrationerna nu har blivit betydligt mindre, det var ju hundratusentals som deltog när de var som störst, så pågår de faktiskt fortfarande. Och har fått genklang även i Sverige. Vi har sett bensinupproret under våren. Och kraven på en miljöpolitik som är rättvis kommer från allt fler håll. Men det här antagandet då att rättvisa och jämställdhet hänger ihop med miljöfrågorna, det kan man ju faktiskt instämma i olika hög grad med, eller inte alls. Och jag tänkte börja med en snabb runda där ni får säga hur viktigt ni tycker att det här perspektivet är och sen också kort berätta lite mer om er ingång i den här frågan. Hanna. Just det. Tack för att vi får vara här. Det här är ju en fråga som Oxfam jobbar med väldigt aktivt. Om ni kilar några meter dit efter gatan så ser ni att vi har en utställning som handlar om klimatojämlikhet. Där vi egentligen fokuserar på den extrema klimatojämlikheten som vi ser idag, där världens allra rikaste släpper ut majoriteten av koldioxidutsläpp. Vi vet att medelsvensken släpper ut 80 gånger mer, upp till 80 gånger mer än en människa som lever i extrem fattigdom. Men de människor som idag får bära konsekvenserna av utsläppen lever i regel i fattiga länder. Så vår ingång handlar ju om så här, vart ligger rättvisan i det? Vi står för utsläppen och någon annan tar konsekvenserna. Och det är då på det globala perspektivet. Men visst, man kan se de ojämlikheterna i Sverige. Jag tänker från mina tidigare erfarenheter att när man diskuterar det här med klimatåtgärder så retar upp, därför att om människor samtidigt upplever att de kämpar för sina liv och kämpar för att försörja sin familj och så kan det kännas som att man lägger på ännu ett krav och av något som man själv inte upplevs ha skapat. Så det tror jag är samma oavsett om det är i Sverige eller i ett annat land. Så. Jag håller helt och hållet med. Jag delar precis samma analys. Så om jag ska tillägga någonting kanske då att när man tittar på utsläpp så finns det en väldigt tydlig kopplad till rikedom. Alltså, ju rikare du är desto mer släpper du ut generellt. Och desto större andel av jordens resurser tar du.
Vilket betyder att när man måste göra någonting åt olika problem så får ju hela samhället drabbas av, eller drabbas, men hela samhället får samma skattenivå eller vad det nu kan bli för någonting på det man försöker undvika. Men det är alltid så att den rika har alltid större möjlighet att investera sig ur ett miljöproblem som man försöker beskatta. Medan den fattiga aldrig har en marginal att ta ifrån, att investera sig ur problemet. Man har inte råd att köpa LED-lampan eller tillverka, tilläggsisolera huset eller byta transportsätt och så vidare. Och det gör då att för den som inte har resurser så blir det då en bara pålaga som man inte kan göra någonting åt egentligen, annat än att bara sluta med det man försöker göra. Och om man ska se det här tidigt så ifrågasatte jag att fransmännen protesterade mot bensinpriset som det rapporterades om i svensk media när gula västarna kom. Så jag översatte det här, deras 74-punktsmanifest som de hade. Och då jag blev själv förvånad, då såg jag att orsaken till att det här uppstod skulle jag mycket mer säga vara att Macron lovade allt till alla. Han skulle sänka skatter på allting. Han skulle höja bidrag till allting. Han skulle höja minimilöner och minimipensioner och lärarlöner. Man skulle få en kulturcheck på 5 000, vilket är alltid bra grejer. Han skulle ha 100 miljarder investeringsprogram, hittan och dittan. 3 000 miljarder euro i ofinansierade reformer hade han. Och vad han sen genomförde var alla skattelättnader, företagslättnader genomförde han. Men sen, när det vanligt folk skulle ha pengarna, då blev det inte gjort. Och då höjde han bensinpriset för att försöka finansiera det. Och då blev folk sura. Men det var inte bensinpriset, det var mer att det var droppen på ojämlikheten. Så just ojämlikheten hindrar oss från att nå klimaträttvisa på alla sätt och nå klimatmålen. Och bara för säkert så att ingen missuppfattar. Gula västarnas programpunkter innehöll till exempel att de ville ha flygskatt och båtskatt. Tack. Tack för att Syre bryr sig om helheten. Det gör gröna kvinnor också. Vi har funnits i 14 år så att vi håller på att passera nu puberteten. Vi är en partipolitiskt fristående organisation och en av våra första punkter i den här lilla flyen, det är att vi synliggör kvinnors större fattigdom i världen som visar på strukturella samband mellan ojämställdhet, miljöförstöring, krig och patriarkala strukturer och kvinnor som har rätt, ska ha rätt till utbildning samt rätt till preventivmedel för att kunna föda färre barn. För det visar sig att om kvinnor får bestämma själva så föder de i snitt 2 barn, men då måste de ha utbildning och kunna göra det. Vi vill kommunicera de problemen som finns i samhället på ett lite annorlunda sätt. Vi tar hem de här frågorna till Sverige där vi jobbar tillsammans med Sveriges kvinnolobby och till exempel driver kampanjen med lika lön för kvinnor, för det har vi ju inte heller i Sverige. Vi försöker se att de här strukturella sambanden finns även i vårt land, att vi är en del utav en struktur som vi är på väg ur. Och det är svårt att se att vi faktiskt är på väg ur när vi är i. Och det är svårt att alltid göra rätt när vi är fortfarande i. Men Oxfam förser oss med statistik internationellt. Så vi kan nu när vi, världens länder har bestämt sig för att jorden är rund. Att det inte är syd och nord utan att det är vi tillsammans. Och att vi ska jobba i Agenda 2030 tillsammans. Och där Stockholm äntligen nu har kommit på bana och har ett Agenda 2030. 30 råd. Vi får se hur vi kan lyckas med det här och hålla ihop hela världen och se jämställdheten som en utav nycklarna till den hållbara utvecklingen. Ja, just det. Delar. Ja, nej men jag håller såklart med om det som har sagts. Min ingång eller min övertygelse är ju att om vi ska klara av att göra en omställning som har ett stöd så måste människor känna sig trygga i den omställning som sker. Och precis som exempel Frankrike, men jag tycker det blir ännu tydligare i USA där man verkligen ser att så här, människor känner sig rädda över att överhuvudtaget kunna försörja sig och sin familj och då får man en jättebacklash där man liksom bevarar kolgruvor till vilket pris som helst, vilket såklart i ett långsiktigt perspektiv är helt irrationellt, men i ett kortsiktigt perspektiv i att ha mat till sina barn kan kännas rationellt. Och där tänker jag att vi även i Sverige
80% ungefär svenskarna tycker att man kan leva goda liv på sin inkomst. Och det är ju jättehögt i ett internationellt jämförelse. Men det betyder ju också att redan nu så är det ändå 20% som inte känner att de kan leva goda liv på sina inkomster. Och det är klart att då blir fokus också någon annanstans. Då måste vi ju se till att även de personerna är trygga med att de kommer kunna försörja sig, sin familj. Och att det också finns hopp om att den här omställningen kan fungera. För jag tror att vi alla kan tänka oss att avstå ganska mycket för att framtida generationer ska få det bättre än vad vi själva har. Men om vi då inte ens tror att det kommer bli bättre, så blir ju den viljan att avstå någonting också mycket svårare att skapa. Så jag tror att det är liksom den tryggheten som rättvisa och jämlikhet kan skapa är en förutsättning för att vi också ska klara att komma i hand med den här målsättningen. Och då tror jag också att det behövs lite liksom fokus tillbaka på så här, de stora systemen, hur ställer vi om gemensamt, och kanske lite mindre fokus på livsstil och den här skapandet av motpoler. För det lite så är det ju också idag, att det är väldigt lätt att i relation till en annan livsstil visa att man är mer klimatsmart. Men vi behöver hitta ett sätt där det liksom blir det naturliga valet för alla och inte någonting som man ska välja eller välja bort. Tack så mycket. Vi stannar lite vid klassperspektivet då, för det har ju faktiskt inte diskuterats så mycket i samband med miljöfrågorna förut, men har med gula västarna så tog det sig ändå in i debatten. Men om man då pratar, det handlar ju om diskussionen om centrum och periferi, om landsbygd, stad och så. Hur kan ni bli lite mer konkreta kring hur de här sociala klyftorna påverkar miljön och varför det liksom är en väldigt viktig diskussion att ta? Jag kan ju säga, eftersom jag har 40 år i politiken, det kan man inte tro, men det har jag, så kan jag veta att till exempel en sån politiker som Åsa Domeij, när hon var aktiv i riksdagen och var språkrör för Miljöpartiet, då... Nej, du var ju aldrig det. Nej, precis. Men du var... Nej, tack. Det var jag som ville det. Därför att... Ja, jag försökte. Nej, men Åsa, hon föregick med ett gott exempel. Och det är väldigt svårt att göra det som politisk företrädare, att alltid göra rätt. Du får inte röka om du är en miljöpartist. Jag vet inte i vilket parti man får vara rökare. Numera inget parti kanske. Det har varit en skala där. Som miljöpartist så måste man åka tåg, nattåget till Umeå, som du gjorde på den tiden när det gick. Det kanske kommer tillbaka nu. Eller har kommit tillbaka, jag följer inte den frågan. Men att det finns kvar. Ja, det jobbade kanske du för. Ja, självklart. Men då har du ett större förtroende. Och jag tror att där är det att kunna tro på politiken igen. Och att vi vill utjämna skillnader. Att vi vill jobba för att alla ska ha lika möjligheter. Att vi vill jobba för den här grundtryggheten. Eller basinkomsten eller medborgarlönen. Som vi egentligen har en grund för i Sverige. Genom våra sociala trygghetssystem. Men vi har ju delat upp dem på så förbaskat många olika områden. Så det är svårt att hålla ihop det hela. Och där finns det sätt att göra om. Så jag tror att vara bra föredömen, men också säga jag kan göra fel ibland jag också. För det, jag tycker det är viktigt att en politiker får göra fel. Och där kanske det är också på väg att vända, att du får göra lite fel. För du är bara människa du också. Du behöver inte alltid göra allting rätt. I den här sociala omställningen så tror jag vi ska prata mera om grundförutsättningarna och mera om hur samhället då, när bensinpriserna går upp, kan gå in och jobba för bättre kollektivtrafik, för mera inblandning av bioämnen, icke-fossila ämnen. Att det är där vi ska lägga kommunikationer, att det här är bra för oss. Det här är inte att avstå. Det här är att överleva och överleva tillsammans, och det blir bättre. Och vem har sagt att det skulle bli sämre om vi jobbar lite mindre? Det vore väl fantastiskt om vi alla jobbar lite mindre. Vem kan ha problem med det? Så att jag tycker att vi...
generellt inom, vi är ganska homogena inom svensk politik, fast vi inte tror det. Vi försöker hitta såna här löjliga frågor och bli osans med. Men generellt så vill vi ju ha en grundläggande trygghetssystem. Och vissa saker så måste vi faktiskt också hjälpas åt att kommunicera att den här grundläggande tryggheten är väldigt viktig. Och när vi gör den här omställningen som vi måste göra fort, så bör vi kommunicera den på ett sådant sätt så att det är det här som gör dig möjligt att vara med i omställningen. För att annars så kan du ju faktiskt inte ta det till dina olika ställen om du inte har kollektivtrafik. Jag tänker att om man zoomar ut lite och liksom tittar på världen runt omkring också, så pratar man egentligen inte bara om ett klassamhälle eller om ojämlikhet och klimat. Det kom en rapport i förra veckan från FNs särskilda rapportör för extrem fattigdom som talar om att vi står inför klimatapartheid. Det är ett ord som känns på så många sätt, och det känns inte så bra. Och han pratar om att de allra fattigaste i världen kommer inte att kunna ta sig ur klimatkrisen. De kommer att drabbas hårda av extremväder, av andra förändringar, men de har inte medel att kunna fly, att kunna skapa nya liv. Medan vi, de allra flesta i ett land som Sverige, kommer ändå att kunna hitta alternativa vägar att ställa om lite grann. Men det här är ett perspektiv som jag fortfarande tycker det saknas, och det tar också med, det sätter en annan tyngd på det. Att vi har möjligheten än så länge här idag att göra ibland kanske svåra val, men ändå inte så svårt. Men det finns liksom ett alternativ, men det gör inte det för andra. Och det skulle vi också vilja lyfta i debatten. Och då är kanske frågan så här. Jag har fått frågan några gånger nu kopplat till vår utställning. Ja, men är det rimligt då att vi i Sverige ska betala mer, eller varför ska vi liksom behöva klimatbistånd, varför ska vi behöva lägga våra resurser för att hjälpa dem i fattiga länder? Och Oxfam svarar väl ganska, ja, vi ska betala för det, för vi har också ställt till det tillsammans med de andra rika länderna. Och det där är ju liksom, det är inget svar som de vill ha, men det skulle jag vilja vara tydligare, att så här, ja. Bär man skuld ska man också betala för det. Om vi stannar lite vid den frågan. Varför är mer klimatet och klimatförhandlingarna? Varför är rättviseperspektivet så viktigt i klimatförhandlingarna även för oss i den rika världen? Ja, men jag tycker att den här känslan att varför ska jag göra mer? Den kommer ju kanske av om man själv känner sig lite pressad. Här hemma. Oavsett, även om det hjälper inte för mig att säga du har det superbra. Om jag tycker att jag har det sämre än alla andra, om vårdcentralen är nedlagd, om servicen är borta, om jag inte har råd att tanka bilen, då blir jag ändå sur på Sveriges klimatpolitik. Oavsett hur mycket jag gärna än förstår att klimatfrågan är verklig och hur mycket jag än förstår att andra människor har det mycket värre än vad jag har, så jämför jag mig inte med dem. Jag jämför med de som är runt omkring i samhället, eller de bilder jag får av de som är runt omkring i samhället. Så jag tror att för att vi ska kunna ta vårt globala rättvisansvar så måste vi också ta vårt nationella rättvisansvar. För annars kommer vi inte få folk med på att ställa upp på en omställning. Och Sverige har ju blivit allt mer extremt. När Credit Suisse gör en global ranking av rikedomsfördelning i länderna, så finns inte längre Sverige med. För vi har avskaffat alla skatter som tar reda på hur rika folk är. Så att vi kan inte ens veta hur den rikaste procenten är längre. Och vi, när man tittar på inkomsterna, så håller vi på att snabbt växa ifrån. Alltså vi håller verkligen på att snabbt närma oss de sämre länderna nu. Så att Sverige är ett land där man idag har, vi är ett skatteparadis där man har noll i arvsskatt, noll i gåvoskatt, noll i förmögenhetsskatt. Och för en villa på 30 miljoner betalar man 8019 kronor i fastighetsskatt, där man betalar 676 000 för samma villa i New Jersey. I fastighetsskatt. Så att vi är ett skatteparadis för de rikaste, och så länge vi är det så kommer det vara väldigt svårt att mobilisera hela svenska folket för att göra någonting åt det när man tycker att andra smiter. Så det är därför är det otroligt viktigt med social rättvisa i Sverige, för att vi ska orka få in människor att acceptera att det är vår roll att ta, att tycka att er utställning är helt rimlig och säga ja, okej. Och det hänger alltså ihop. Global rättvisa och nationell rättvisa krävs för att man ska orka nå de här klimatmålen. Men sen ett annan sak är också att vi i Sverige har ju löst den historiska utmaningen. I 1000 år har vi försökt tillverka, omvandla naturresurser för våra behov. Och nu har vi ju löst den traditionella utmaningen som både politik och ekonomi alltid har satsat på. Tillväxt, ökad produktion för att ha fler grejer och må bra av.
Nu har vi ju löst det. Nu är ju problemet istället brist på markyta. Brist på naturresurser. Det är där. Och brist på ekosystem och deras tjänster. Så att det, vi har ju en helt ny ekonomi. Vi kommer aldrig lösa det med små dutterier. Utan vi måste ju verkligen ställa om ekonomin helt. Men som Eva sa så blir ju inte det sämre liv. För en nyckel till att minska utsläppen är att minska de rikastes inkomster. Då jobbar man lite mindre. Och då får man större del av livet att ägna sig åt saker som man mår bra av, som man själv har makt över, som man själv kontrollerar. Och det är tydligt visat att det även är en bra jämställdhetsreform. Så det är en win-win-lösning. Ja, nej, men jag delar ju verkligen perspektivet att alltså om man inte ser skillnaderna och den upplevda orättvisan i sin närhet, så kommer man inte heller att kunna klara av att skapa en bredare solidaritet. Alltså, jag är helt övertygad om att solidaritet bygger solidaritet. Det är mycket, mycket lättare att vara solidarisk med någon långt bort om man upplever solidaritet i sin närhet. Ja. Men och där tror jag också, även på ett globalt perspektiv, om man tänker att liksom, vi ändå måste hjälpa till att se till att människor får chans att lyfta sig ur fattigdom, så är ju den strukturella omställningen som Sverige kan göra, som man kan göra genom att se till att basindustrin blir fossilfri till exempel, det är ju verkligen någonting som vi måste vara med och göra om människor i hela världen ska kunna lyfta sig i fattigdom. För det är klart att det är helt ohållbart om miljarder människor ska göra samma fossilberoende tillväxtresa som liksom västvärlden har gjort. Och där har ju Sverige alla möjligheter att faktiskt också på ett solidariskt sätt sprida kunskap om hur man kan ha en fossilfri tillväxt. Så jag tror att det finns liksom otroligt många olika perspektiv i det där. Men jag tror att det är jätte, jätteviktigt att ha mer jämlikhet i omställningen här hemma om man också ska klara att skapa en solidaritet utanför våra gränser. Men jag tänkte också på det här, för jag tror ju såklart också att vi alla skulle må bättre av 6 timmars arbetsdag eller vad man nu pratar om i liksom minskad arbetstid. Men jag tror också, om man ska ha lite polemik, att det är viktigt att människor är behövda. Att den här liksom bilden som man lätt kan måla upp nu, att ja, men vi behöver ingen mer tillväxt, vi behöver ingen, robotar kan göra jobben, vi kan alla. Jag tror att det där upplevs som en enorm fara för alla människor som inte tar det för självklart att man har ett jobb att gå till. Det är inte så att det är ett drömscenario att inte längre vara behövd, att ens insats inte behövs i samhällsbygget. Och det är liksom grunden till varför jag också håller mig lite skeptisk till basinkomst. Så jag tror att det är viktigt att vi bygger ett samhälle där vi alla människor är behövda i det arbetet. Ja, Eva först och sen Carl. Men jag ska bara berätta, alla kanske inte känner till basinkomst som begrepp här heller. Och det är ju en... Nu har vi en egen liten diskussion här i panelen. Basinkomst kan ju utformas på många olika sätt, men i grunden så handlar det om att villkorslöst stöd istället för de ersättningssystem som vi har. Man har till exempel provat i Finland nu under 2 år, ett väldigt begränsat försök, men som ändå ska få någon slags fortsättning. Och där kunde man se att folk faktiskt mådde lite bättre. Ni kan ju det här säkert bättre än jag, vissa av er. Men... Jag gärna vill replikera för det. Ja, ni ska få göra det. Jag bara förklarar lite vad basinkomst är allmänt. Men kör Eva. Nej, jag skrattar lite för att jag tänker att just Finlands försöket, Vasa, så föreslog jag under förra mandatperioden, det är också ordförande Skarpnäck, så kan inte vi göra ett lokalt försök i Skarpnäck? Och mina kollegor såg alldeles bleka och tänkte, vad hittar hon på nu då? Vi kanske måste göra det i hela Stockholm. Men jag tror fortfarande att man kan göra lokala försök i en stadsdel. Det är ändå 45 000 invånare. Men om när jag kommunicerade våran trygghet, så om ni tänkte på hur jag kommunicerade den, så gjorde jag det utifrån att vi har byggt upp ordentliga trygghetssystem i Sverige. Där också jag tänker man kan räkna in förskolan faktiskt som en trygghet för att överhuvudtaget kvinnor ska kunna arbeta. Jag sa, man kan kalla det för medborgarlön, man kan kalla det för basinkomst. Jag tänker den grundläggande tryggheten.
Och här, då blir det... Och jag sa inte 6 timmars arbetsdag, för jag tycker att det är ett förlegat sätt att prata. Därför att olika tider i livet så kan vi jobba på olika sätt. Och jag vill komma till nästa steg, för då tänker jag så här att... När vi polariserar och skapar motstånd så glömmer vi helheten. Och vad var det vi ville med det här nu då? Att ge lite mer tid i livet. Jo, vi ville att människor skulle få kanske ha lite kulturell tillväxt. Lite mänsklig tillväxt. Lite mer tillväxt med varandra, med sin trädgård. Vi vet hur fantastiskt bra vi mår när vi är ute i skogen, naturen, blommorna. Att få mera tid för livet som faktiskt pågår hela tiden medan vi sitter här och pratar. Och jag tänker, kan vi ta oss över till nästa steg istället för att diskutera hur ska vi konstruera den 30 minuters minskade arbetstid med facket, utan vad är det vi vill egentligen? Och vi producerar mer och vi producerar mer, och en del blir snuskigt äckligt rika, så rika så att man nästan inte kan få plats med alla nollorna när man ska, det är svårt att förstå hur rika en del har blivit. Och då tänker jag, ett sätt är ju att titta på vad det som vi faktiskt konsumerar, förutom kulturell tillväxt då, vad det ställer till med i alla produktionsled. För där kommer ju solidariteten, som jag tyckte var så fint du pratade om. Solidaritet bygger solidaritet. Tack vare våra trygghetssystem i Sverige så har vi också råd att vara solidariska. Vi orkar med att tänka på andra människor, för vi har det alltså generellt över världen väldigt bra. Och om vi då går in och tittar på produktionens effekter i alla produktionsled, och så tittar vi på maten som vi pratade om för den förra panelen, så ser vi att 70% av den mat som produceras av kvinnor. Det är de som får gifterna i kroppen, det är de som ammar dioxiner, och då blir det lättare att greppa omställningen, för då är jag med i solidariteten också. Och då blir det mycket tydligt när jag tittar, ska jag köpa riset egentligen överhuvudtaget? Men om det är ekologiskt ris, ja men då blir det lättare, för att då behöver de inte utsätta sig för det här att börja konsumera mindre och förbaskat medvetet, och sen ställa krav på de stora företagen som det faktiskt kostar någonting att göra fel. Det kostar deras märke, det kostar Ikea, Hennes & Mauritz mycket mer att göra fel än de mindre som inte har sina varumärken. Att låta dem pressa på och gå före. Det är så jag vill se att vi går vidare, så vi inte fastnar i det här att nej, inte 6 timmar, för det går inte alla jobb och så. Utan, förstår du hur jag menar, Emilia? Alltså, vi tar det här vidare nu för livskvalitet. Ja, nej, men nu, för vi inledde ju med att vara totalt överens, kände jag här. Vi satt och nickade och höll med. Och det var ju faktiskt väldigt viktigt, för det byggde ju på, vad är vi överens om? Jo, analysen över problemen, analysen av vad som behöver göras och riktningen för vart vi vill ska. Det är ju väldigt bra att vi är överens om det. Så nu blir det konkreta åtgärder, så är vi inte riktigt överens längre. Och då tittar man på... För till exempel då det här med fossilfritt och sånt. Titta på Thermosem, cementindustrins nya propagandaprodukt. 30% mindre koldioxidutsläpp. Det är väl underbart och härligt. Men deras egna tillväxtsiffror visar att om 9 år kommer de släppa ut precis lika mycket igen på grund av tillväxten. Tillväxt är en logaritmisk funktion som man aldrig begriper människan. Det går inte att föreställa sig hur den växer framöver. Uppsala kommun har som målsättning att de ska ha 2% befolkningstillväxt varje år. Om 500 år bor hela jordens befolkning i Uppsala med det målet. Alltså, tillväxt får alltid absurda konsekvenser när man drar den långsiktigt. Och därför kan man inte ha det som mål. Det var det jag sa förut, att vi har producerat, och som du egentligen också sa, att vi producerar tillräckligt. Och då är frågan, och jag håller också med dig om när du säger att människor måste känna sig behövda. Men det finns fler sätt att känna sig behövd än via lönearbete. Mycket av det arbete vi behöver göra är ingen som vill betala för, men borde göras ändå. Jag tänker på till exempel naturvärdesinventeringar i skogar. Det är ingen skogsägare som har lust att göra det, för då kanske man hittar någonting som gör att man inte får hugga. Men det borde ändå göras, för det är viktiga ekosystemtjänster som kanske försvinner och huggs bort. Så att mycket obetalt arbete behövs göras, som ingen vill betala för. Och man behöver inte jobba 8 timmar för att få de här positiva effekterna av arbete. Man kan jobba kortare tid. En basinkomst tror jag har större chans att få människor att hitta en roll där man känner sig behövd. För man kan då utveckla någonting man själv är bra på, som kanske inte finns ett jobb, betalt jobb för, men som man själv har möjlighet att utveckla.
En av mina vänner, jag tränar karate och han är karatetränare. Han har ingen fin karriär i livet eller så. Men hans roll som karatetränare, han har hjälpt så många unga att tro på sig själva, att hitta tillbaka till ett gott liv. Han känner en enorm stolthet, men han tjänar bara 100 kronor per pass på det. Det är ingenting. Men han får det här som du var ute efter. Så det finns många sätt att uppnå det i ett basinkomstsamhälle. Men att man då kanske som individ själv hittar någon roll där. Så jag tror att det går att förena det faktiskt. Hanna? Men jag fastnar lite grann i lösningarna då. För det är då det blir riktigt spännande, eftersom att vi är ändå överens om problembilden. Och ett sånt där första budskap, tänker jag ändå, är det positiva. Är ju att lösningarna finns ju, och resurserna finns att hantera det här. Om vi nu ska gå tillbaka till klimat och miljöutmaningarna där vi började. Det handlar ju egentligen om fördelningspolitik. Det handlar om fördelningspolitik i Sverige och det handlar om fördelningspolitik globalt. Vem äger, vem brukar? Vi vet att 26 personer äger hälften av världens resurser. Det är extremt. Vi pratade tidigare om skattefrågan. Och den tänker jag, den är ju... Ja, men jag är väldigt glad att du gjorde poängen om Gula Västarna-uppropet. Vi pratade om det, jag och en kollega här på morgonen. Det handlade kanske inte om höjd bensinskatt, utan det handlade om en känsla om att man varför slopa skatten för de allra rikaste, ja, medan jag kämpar på i vardagen. Och den där upprördheten och ilskan som växer, den tror jag att vi ska ta på allvar. Jag kan också känna, som kommer från långt upp i Norrbotten, jag kan också känna frustrationen bland de människor som startade bensinupproret i Sverige. Därför de känner sig inte särskilt sedda av politiker som ofta är i huvudstaden och som pratar om något som är ganska långt borta från deras verksamhet. Så jag tänker, ett sånt budskap är, ta den här frustrationen på allvar. Titta på varför är folk så upprörda? Jo, därför att vi vet, den generella svensken och den generella världsmedborgaren vet idag att egentligen så skulle det inte behöva se ut som det gör. Men det ser ut så för att vårt ekonomiska system är riggat på det sättet att det gynnar en väldigt liten del och missgynnar de stora massorna. Och då tänker jag på så här, vad kan vi, hur kan man bli mer konkret? Vi har tittat på i Oxfam, så tittar vi på hur ser det ut med företag, global företagsbeskattning, med de allra största företagen som idag ju tjänar precis hur mycket pengar som helst, och samtidigt om man tittar på de senaste 10 åren betalar mindre och mindre i skatt. Det här vet människor, de vet det ännu mer för att de vill Panama Papers och annat har gjort det folkligt. Man förstår att företag smiter från skatt medan jag betalar skatt. Kan man titta, de reformerna kanske, man tänker inte automatiskt klimatförändringar, men jag tror att eftersom att klimat och ojämlikhet är två tickande bomber som tickar på bredvid varandra och in i varandra, så måste man fundera på de här ekonomiska reformerna för att hantera klimatet. Och då räcker det inte bara att titta på företaget, då måste vi också titta på banksystemet. Klockan 2 idag skulle jag tala med Positiva Pengar på torget, Donners plats, om just reform av banksystemet. För det är riggat på ett alldeles för komplicerat sätt, det är ett helt eget seminarium, men att... Många miljövänner missar att om hela banksystemet är riggat för ständig skuldökning, då kommer vi aldrig kunna lösa miljöproblemen. För det enda sättet att betala dessa ständigt ökade skulder är ständig tillväxt. Då blir det aldrig någon policy option att välja vilket framtida liv vi vill ha, med mer tid och mer livskvalitet eller mer prylar. Vi kommer tvingas välja mer prylar för att betala alla skulder. Så att reformera banksystemet är en otroligt viktig miljö- och solidaritetsreform. Gärna lite mer så här brainstorming kring verkligen konkreta lösningar. Jag tänker till exempel på den här klimatskatten av kanadensisk modell som ska gå direkt tillbaka till medborgarna. Och andra det är väl ett lysande exempel på någonting konkret, och då måste ju det kunna kommuniceras på ett sätt så att du förstår att det här är något som kommer tillbaka till dig och att det stödjer. Vad vi har gjort tidigare i riksdagen är ju att vi har sagt men vi höjer grundavdraget. Och nu ska vi höjer grundavdraget till skatten lite mera för de som bor i Gällivare. Men man förstår inte det. Det går inte att kommunicera politik på det sättet. Vi måste kommunicera så att man förstår att det här blir mera för dig som bor där och har större utgifter. Och där tycker jag ju att alla politiker borde lära sig att prata så att människor förstår vad de faktiskt säger. Det återstår mycket där. Men konkret så vill jag också
tänka på bilder för att kunna förstå det Carl säger med nödvändigheten av att reformera banksystemet. Själv sitter jag med i Ekobankens bankfullmäktige för att jag måste jobba med sånt som är positivt. Annars orkar jag inte med det som är negativt. Och ni kan ju titta vad Ekobanken står för om ni har lust efter det här seminariet. Det finns ju positiva, det finns också arbete, vad heter de? Arbete, kapital... JAK, jord, arbete, kapital. Men om vi tittar på bilder... Ofta så tänker vi människor i bilder. Vi är bildmänniskor. Hazel Henderson hade en gammal modell på 70-talet som kallades för tårtmodellen. Och när vi var med och bildade Miljöpartiet en gång i tiden, då körde vi ut den här tårtmodellen och den var klockren. Den är fortfarande klockren. Basen på tårtan, den stora tjocka degen, det är moder jord. Det är därifrån allting vilar. Då börjar vi förstå, ja men så är det, det har aldrig varit på något annat sätt. Det är vi som är beroende, det är vi som är de tärande. Ja men vad kommer sen? Ja sen kommer allt offentligt. Då vi hjälper varandra, då vi vårdar varandra. Och en del får lön för det och en del får inte lön för det. Tack och lov får fler och fler lön för det. För att det har ju funnits då för Florence Nightingale. Men sjuksköterskan har ju ändå, ja hon får bättre och bättre lön. Men det är ju stora, där finns kvinnorna. Där finns de stora kvinnoyrkena. Så att det är ju en jättegigantisk jämställdhetsfråga. Och sen ligger det då en liten skletig glasyr överst. Och det är alla bank... transaktioner, alla aktier som bara är luft. Skulle alla människor ta in sina pengar från banken idag, ta hem dem, så skulle ju hela systemet kollapsa. Och det här är ju en gammal sanning, men ändå så fortsätter vi i det gamla systemet. Då tänker jag, men då måste vi ju jobba ännu mer med bilden så att vi förstår att det är viktigt det vi gör när vi gynnar det systemet som vi egentligen inte vill ha. Ja, fler lösningar. Men jag tänker ju lite att det är ganska mycket fokus på så här, vad man själv ska välja. Och ja, men som för mig eller för er också är det ganska enkelt. För man har på något sätt ett konsumtionsutrymme att avstå. Och det, hela den ingången exkluderar ju då de här 20% som inte känner att de kan leva ett bra liv. Och redan där har man ju skapat en motsättning. Vi som... liksom har råd att markera livsstil och de som inte har det. Och där tror jag att det finns så mycket bättre saker att göra i en gemensam omställning. Om man tänker väldigt basic saker som liksom hur man reser. Det finns såklart väldigt många delar i vårt land där människor är beroende av bil. Då kanske man ska hjälpa de personerna att se till att de har råd att resa med klimatneutrala bilar. Medan i en storstad som Stockholm till exempel så skulle det ju vara jättelätt att det inte är ett aktivt val att åka kollektivt. Utan att det är det billigaste, mest tillgängliga sättet att resa. Och så är det ju inte idag. Människor upplever inte att kollektivtrafiken är det billigaste sättet att resa i vår stad i allt för många gånger. Tåg i landet är ju samma sak. Där blir det också liksom en livsstilsmarkering att visa att man åker på tågsemester. När det borde vara självklart att det är det billigaste sättet att ta sig fram. Där är ju systemet inte riggat av Sverige såklart. Utan det är en global konspiration. Men det borde man ju göra någonting åt fort. Och det finns ju också väldigt tydligt. Om man tänker titta på vad är det som har varit framgångsrikt. Vad är det som fungerar. Så visar det sig, äger vi gemensamt så är det mycket lättare med omställning. Allmännyttan till exempel har kommit längre i klimateffektiviseringar än vad privata fastighetsägare generellt. Det finns såklart jättebra liksom, exempel åt båda håll. Men generellt sett, statistiskt, så kommer allmännyttan snabbare framåt. För att det finns liksom, ett politiskt ansvar att utkräva. Och där tror jag att så här, då måste man ju se att det hänger ihop om man istället... Ja, men till exempel säljer ut allmännytta och säger så här, men här får människor då välja om de ska lösa sina problem eller inte, så blir det långsammare tempo i omställningen. Så jag tror jättemycket på att de gemensamma system där man kan utkräva politiskt ansvar är mycket lättare att ställa om, men vi måste också göra det då när man har chansen, när man sitter och har fått förtroendet att styra en stad eller styra ett land, att faktiskt prioritera de frågorna där vi kan skapa gemensamma grönare sätt att resa, leva så. Tack.
Tack. Karl har en lång lista nu. Vi har 9 minuter kvar. Jag tänker så här. Jag tänker rabbla förslag tills du säger stopp. Men jag tänker inte förklara dem allihopa. Utan de som vill prata mer om dem får ta det efteråt. Okej, nu kör vi. Först så ska vi ersätta tillväxtmålet med ett mål för ökad mänsklig utveckling och frihet. Nästa. Förbjud all investering i ny fossilberoende infrastruktur. Nästa. Förbjud spekulation på mat och livsmedel, vilket infördes 2001 efter amerikanska finanskraschen för att rädda de amerikanska bankerna. Nästa, inför Kanada och Alaska-modellen där man alltså beskattar all användning av fossilt. Sen ger man tillbaka pengarna till folket med en glesbygdsbonus. Och nästa, inför en bankskatt som är progressiv. För stora banker får betala för mycket skatt och då behöver vi aldrig rädda dem om någonting kraschar. Inför full reserve banking, jag pratar om 14:00, alltså att de ska ha 100% kapitaltäckning. De måste köpa alla sina kronor från Riksbanken. Idag gör de dem själva. Det är världens största piratkopiering. Om vi skulle införa det skulle vi få 20-30 miljarder om året i nya skatteintäkter. Ta 10% av vattenkraftens intäkt och ge tillbaka till de glesbygdskommuner det kommer ifrån så att servicen kan åka till medborgarna istället för att medborgarna ska åka 20 mil i sin bil till servicen. Och sen ska vi ta också avskaffa PPM. 1320 miljarder ska vi då få tillgängligt till en grön investeringsfond. Precis som CalPERS, världens största pensionsfond i Kalifornien, tog pengar, gjorde omställning med pengarna. Avkastningen blev pensionerna. Man skapade gröna jobb, man löste miljöproblem. Nästa, avskaffa ROT. Vi har subventionerat tillräckligt många nya kök i Nacka. Nu är det dags att ROT används till miljömålsavdrag istället. Den som gör investering för miljömål, den får pengarna istället. Så, det var lite grejer. Tack så mycket. Vi ska ju hinna prata lite mer jämställdhet också. Och genusbudget är faktiskt ett sånt förslag som också skulle kunna gynna miljön. Och man ser ju att till exempel att kvinnor som grupp lever mer miljövänligt. Och om man tittar globalt så är kvinnor också drabbas mer av klimatkatastrofer. Ja, det finns många perspektiv på detta. Men någonting om det? Ja, alltså det här är ju någonting som... Vi hade kommit väldigt långt i Stockholm, jag måste erkänna det. 2008 så gjorde jag en rapport om hur genusbudget skulle se ut i Stockholms läns landsting. För då var vi övertygade om i den gröna rörelsen att vi skulle ta över landstinget i Stockholm. Vi var helt övertygade om det. Och jag tog fram en rapport och alltså tillsammans då med, naturligtvis med partier som står oss nära. Och vi tog fram en rapport och den skulle då genomföras. Och det blev inte den majoriteten istället. Så, men vad jag såg var att socialdemokrater, vänsterpartister och miljöpartister såg jämställdhet som någonting som var för hela samhället. Medan då 2008 såg de borgerliga partierna jämställdhet som var just en tydlig lönefråga och diskrimineringsfråga på arbetsplatser. Så det var vad jag lärde mig när jag gjorde den rapporten, att vi ser på saker på väldigt olika sätt. Och i Stockholms stad så har vi börjat med genusbudget i en del stadsdelar under förra mandatperioden. Vi har fortsatt den här mandatperioden. I Skarpnäck till exempel, i Farsta har vi Årsta enskild leverantör, har vi gått lite före och jobbat med genusbudget. Där ser vi ju intressanta saker inom hemtjänsten. Och jag har flera exempel, men jag tänker tiden är kort. Så jag tänkte att jag drar inte alla de exemplen. Men när man tar upp statistik, när man tittar på vad kvinnor och män gör, så är det inte det som är det allra viktigaste. Det är en förutsättning för att sen kunna göra analysen. För det är då arbetet börjar. Varför ser det ut på det här sättet? Och det kan gå åt båda hållen. Och jag skulle vilja göra så här, att jag visar den här. För det gjorde jag på en FN-konferens med massor med kvinnor från hela världen. Vi skulle prata om hur vi skulle kunna rädda kvinnornas situation i klimatkriser. Eftersom kvinnor drabbas mer, och hur skulle vi göra. Och alla satt med sina tabeller och vi satt och vi nickade till varandra. Men vi såg att publiken, den var alldeles tom i ansiktet. Och då hade jag precis köpt den här till ett barnbarn i affären i Genève. Och visa, vet ni vad det här är? Vet ni vad det här är? En ko! Det är en liten fjällko. Så, vet ni vad den gör? Liksom, han blir knäpp nu. Men den producerar mjölk, vi kan få ost, vi kan få yoghurt, vi kan få... Och så tog jag fram en euro och sa, vet ni vad det här är? Papper. Det här pappret är bara papper. Och... vad vi kan göra med det här pappret, det bestämmer vi tillsammans. Men när vi blir osams så kan det här bli värt ingenting. Men här kan vi faktiskt få mat. Det här är a real value. Och då
gick det liksom ett litet sus där. Aha, nu börjar vi förstå. Vad kan att tänka genus, att tänka produktion, att tänka vad det är vi gör och vad ger det. Bilden kan hjälpa oss att förstå Tack. Hur nödvändig om jämställdheten är i det här. Vi ska hinna med någon publikfråga också. Så att, Man ger beröm till Eva. För 20 år sedan så introducerade hon mig konceptet till genusbaserad budgetering. Och jag lyfte det när jag var i EUs budgetkontrollutskott. Och försökte få EUs institutioner att börja analysera. Om man bygger motorvägar för pengarna, vem får jobben och vem använder dem? Om man gör kollektivtrafik, vem bygger och vem använder? Om man satsar på andra sociala frågor, vem bygger och vem använder? Och, ja. Så jag ville bara säga att jag har faktiskt lyft det. Och det var ganska positivt bemött. Det var faktiskt inte ett jättemotstånd. Finns det någon fråga? Ja. Tack. Hur kan vi få makt att göra så som du säger? Makt. Hur kan vi få makt? Power. To do it. Hur kan vi få de här sakerna genomförda helt enkelt? Jag tänker att man skulle behöva, eftersom ni nu är politiker och inte jag, så tänker jag att man skulle behöva politiker som kliver in och vågar göra de här obekväma förändringarna. Även om de kanske riskerar att på kort sikt tappa några väljare som kan uppfattas som kärnväljare eller annat. Behöver de här politikerna som vågar vara lite obekväma, för de allra flesta förändringar eller nya lagförslag eller de irriterar i början. Vet att Svante Axelsson som jobbar på Fossilfritt Sverige idag, som säkert många av er känner till, han brukar beskriva den här förändringen, hur gör vi den här omställningen till Fossilfritt Sverige, så brukar han säga att så här, ja, men de kommer bli förbannade vad vi än föreslår, för folk gillar inte när politiken går in och gör det obekvämt. Och så brukar han börja i vad hände när man lagstiftade om bilbälte i Sverige. Folk var upprörda och det var liksom staten skulle in och styra, ja, vad jag gör i min bil, jag ska minsann inte ha bilbälte och så. Men sen så går det över och sen så anpassar vi oss. Så att liksom har man den, är man folkvald och har den makten, så tycker jag att då ska man ta det ansvaret att våga. Vi vet ju att vi måste göra de här förändringarna. Det är väl bättre att det blir lite obekvämt ett tag än att vi står där om 15 år med den klimatkris som vi är på väg mot. Jag tror ju att det är också lite så här hela temat på det här seminariet. Hur får vi människor med oss i den omställningen? För jag tror att det är lite där makten också ligger. Att få inte bara liksom kunna starta utan att gå hela vägen. Och som sagt, vad man ser ju både i USA och i Brasilien är ju verkligen skrämmande exempel på där man får total backlash, där liksom den som lovar att stoppa omställningen då får makten. Så jag tror liksom vi måste som både förtroendevalda och som medmänniskor se liksom alla olika människor i deras livssituation, att människor upplever på riktigt att de är förstådda, att vi bryr oss om varandra. Då kan man få förtroendet att fortsätta omställningen. Jag tror just nu att väldigt, väldigt många tyvärr i vårt land känner att så här, de bryr sig inte om mig, de förstår inte min situation, de förstår inte min verklighet. De sitter, ja, men i mitt fall då, i Stockholm och tycker att de är duktiga för att de liksom, ja, i sin lilla krets visar vilka bra reformförslag de lägger. Men de förstår inte hur jag har det som stretar på med ditten eller dutten. Eller för den delen tvingas leva med att unga män skjuter varandra utanför mitt sovrumsfönster. Jag tror liksom, kan man nå fram att människor känner att politiken handlar om mig, den berör mig och vi gör det här tillsammans. Då kan man också få makt och med liksom skapande i att så här, vi ska göra en jättestor omställning och vare sig det innebär inskränkningar eller bara bli bättre, så vågar människor tro på det då. Men det krävs liksom ett helhetsgrepp, och därför tycker jag också att det var så himla viktigt tema på det här seminariet, för jag tror att det är där lösningen vi har bara vara. 20 sekunder kvar, så Karls får avsluta här på vi kanske kan dela dela 10 sekunder var. Det är bra med ett nytt parti, för man har inga väljare att förlora, så man kan vara radikal. Man har bara saker att vinna på det. Men makt har flera olika dimensioner. För att ha makt så måste man ha tid att göra någonting bra.
Så folk måste få tid, kort arbetstid till exempel. Man måste ha hopp, man måste ha politiker och andra som inspirerar om att framtiden kan bli annorlunda än den dystopia som alla säger är oundviklig. Och man måste också ha ekonomi, så man måste ha fördelning av ekonomin så att man får ekonomiska resurser att försöka förändra makten. Och sen måste man ha politiker som då genomför det. Och därför så hänger det ihop. Och ibland så kan man få en folkopinion. När 15-20% av en befolkning kräver någonting, historiskt har det visat sig att då anpassar sig både politik och ekonomisk makt. Så vid 30% så vänder det. Jag representerar ju då en civilsamhällesorganisation, Gröna kvinnor. Vi är ju partipolitiskt fristående, men vi påverkar politiken hela tiden. Sen är jag också i politiken, men jag skulle inte vara en så förbaskat bra politiker i den maktposition jag har, för jag har makt. Jag skulle inte vara så bra om jag inte också hade min andra fot i en civilsamhällesorganisation som sen är med i andra paraplyorganisationer och hela tiden träffar människor som vill någonting. Det tror jag är A och O, att politiken träffar människor som vill och sen faktiskt lyssnar och förändrar. Tack så jättemycket. Tack panelen och tack ni som har lyssnat. Vi fortsätter med eftersnacket in i huset och en trappa upp för de som vill följa med. Och sen så får ni gärna prata med Claes där borta i hatten om tidningen på vägen nu och ta en provprenumeration. Vi har fina goodiebags till också. Nästa programpunkt kanske du kan presentera. Ja, det är Green New Deal som faktiskt Claes ska hålla i. Så att han kommer upp på scen alldeles snart. Vi sätter igång om ungefär 8 minuter med den programpunkten, så stanna gärna kvar. Tack.